Starta stream. Starta stream. Då ska vi se. Nu börjar det hända någonting. Jag tror det kan vara så att vi är live. Jajamän. Då ska vi se här då. Om vi får... Ja, men titta! Nu börjar folk skriva också i kommentarerna. Tommy, nu börjar jag skriva. Yes! Tommy sitter här. Gymma. Hina ligger här. Vi kan ta upp Hina sen. Hej och välkomna till dagens livestream i Pandahuset. Hej! Vad roligt att det är så många som är inne. Och kikar. Det är bra med er. Jag är så taggad på det här. Woo! Woohoo! Jag är supertaggad. Okej, då kör vi. Thomas, ska du sitta där och spela eller? Kanske. Hör någon Tom? Om jag är tyst. Hallå, tjena. Tom heter jag. Jag älskar Roblox. Vi får se om det är någon. Hej Tom! Är det Tom? Ja, det är Tom. Jag hoppas att han hörs i alla fall. Och då ska vi se. Jag tänker att vi kommer göra sist som så här. Jag tror att det funkar nu. Jag tänkte att vi ska... Jag måste öppna upp serverna. Så är det ju också. Tommy, kommer du att öppna server? Kommer du vilja spela några Roblox, Tommy? Kanske. Eller så ska du bara sitta där och chilla, eller? Ja, vi får se. Jag kanske joinar. Vem vet, va? Nej, exakt. Jag måste göra så här att jag kommer att öppna serverna. Vill du se Hina förresten? Jag är redan inne. What? Vi ska se. Hina ligger här på mattan och chillar. Så ni får säga hej till henne också. Jag är sjuk! Krya på dig så mycket. Alla ni som är sjuka, ni får krya på er så himla mycket. Lilla Hina! Ja, men, exakt. Ni får skriva en kommentar. Någonting som rimmar på Hina. Okej? Okay? Något som rimmar på Hina. Hör du dig själv, Tom? Nej. Eller, hör du när du pratar? Jag tror jag hörs, om jag pratar riktigt högt. Okej, okay. Ja, vi får väl se då. Pina. Pina är jättemånga jag skriver. Grina. Ja, grina är svart. Lina. Hina. Mm. Ja, Hina var ju samma ord. Exakt. Ja, under tiden du håller på att läsa det här, Thomas, så ska jag bara göra en liten grej här. Jag ska göra en inställning så att vem som helst skulle kunna joina mig. Där. Så. Vet ni, jag tänkte att vi kommer börja med att gå in på min. I Bloxburg. I min tanke. Vi måste ju göra det. För det var så himla länge sedan jag bjöd in er på fest i Bloxburg. Och man kan... de som hinner, de kan joina det helt enkelt. Nu ska vi se om det funkar allting. Jag behöver kolla så att ljudet i Bloxburg också funkar. Det gör mig! Ja? Jag har tänkt på en grej när du har hel skärm. Vadå? Man skulle kunna tro att du har en färg som är lite mer din färg. Vad menar du? Ja, men det känns inte som att det är ganska mycket av en färg här. Nej, jag förstår ingenting vad du menar, Tommy. Men alltså, grått. Det är mycket grått på marken. Grått? Ja, det är mycket grått. Jag menar rosa, Jumi. Ja, men det är klart. Jag gillar ju rosa. Du är rosa, du är rosa, hörlurar är rosa, allt är rosa. Ja. Min hjärna är typ rosa. Min hjärna består av rosa fluff. Okej, jag ska gå in på min egna VIP-server. Kommer jag gå in på. Och så kommer jag öppna upp så att man kan joina den. Glöm inte att ställa timern, tjejer Almis. Ja, just det. Nej, det tycker jag faktiskt är helt rätt. För jag brukar köra att jag brukar rensa servern då och då. Och jag brukar köra typ så här 20 minuters timer när jag rensar servern. Så det tänker jag att vi ska göra. Jag hoppas inte musiken är för hög, alltså Bloxburg-musiken. Vad tycker du, Tommy? Vi vill inte att det ska vara för hög. Va? Man hör inte den. Hör man inte ens den?
Det står att den ska höras. Det kanske är till så lågt ändå. Jag kan prova upp den då. Ja, vi provar att göra upp den lite till då. Eller? Jag ska kolla. Ja, nu då? Jag vet inte, du kan kolla. Ja, ah, den är nog inte rätt på inställningen. Nej. Alltså vi har ju lite, det var ju så länge sedan jag körde livestream så jag måste fixa lite här. Va? Okej, vi går in på inställningen där. Den borde ligga på ettan antar jag. Exakt. Det var den inte eller? Nej, det var den inte på. Så att vi testar det. Nu ska den nog låta. Är det någon som hör Blocksburg? Låta lite. Ja, nu hörs det lite tror jag. Ja, du ska inte vara för mycket. Ja, vi drar upp den lite då. Vi vill ju ha riktigt så här bra volym på det. Ner lite. Ner lite. Ja, okej. Okay. Han är upp lite. Han är lite. Nej, han var snygg. Tom är så dryg. Han var dryg med mig. Han sitter här och slöjar. Och drygar. Ja. Hur många... Va? Jag ska egentligen upp och redigera en video. Men... Det här var roligare nu. Tom, jag tycker att det är roligare. Jag vet inte hur mycket ni hör vad han säger. Jag hör allt jag säger. Okej, okay. Vi är inne i Blocksburg nu. I mitt fina, fina hus. Och jag ska göra en snabb ändring också. På inställningar. Sen ska vi slå på timer. Och då ska vi se... vilka ska jag se här? Who can invite? Who can invite? Who can join ska det vara? Där, who can join? Och det ska vara alla. Så nu kan vi gå in. Alla kan joina för de som har möjlighet att joina. Alltså det är lite tyst där. Jag hade hoppats att det skulle bli lite mer, att vi skulle hinna få in lite musik här, Tom. Jag kan sjunga. Ja, sjung nu. Sjung. Sommar, sommarlov. Det är sommarlov. Vänta, jag har det på tungan. Vad har vi för låt där? Säg, vad ska vi göra? Vad ska vi hitta på? Spelmästarens kyrka verkar dubblats med två. Han tror att han kan ta oss. Men det han inte vet är att vi bär på en hemlighet. Okej, nu tror jag faktiskt att det är jättemånga som har hunnit joina här. Så himla roligt. Och jag ska slå på timern. En 20 minuters timer här. Nu ska vi se. What? Titta, du är någon som har mumbi. Nu har vi en timer som går. Det är någon som har mumbi på ryggen. What? Det här är ju så coolt. Om vi... Okej, jag har bara du som lät. Du bara skramlar här. Jag kommer faktiskt bjuda in alla er på fest alldeles strax. Jag vill bara se till så att alla kan hinna joina. Så att jag inte behöver liksom bjuda in alla på fest en gång till liksom. Så välkomna in. Jag tänker typ att vi kan väl ha feta fester eftersom att det var så länge vi hade livestream. Jag älskar det. Alltså, det är så många. Det är så... Vad gör du? Hallå? Vad gör du? Jag vet inte. Jag blir attackerad av en varg. En varg? Är det där bergen verkligen? Den där otäcka bergen. Där. Nej. Tommy, medan du håller på med Hina så kommer jag faktiskt fortsätta spela här. Det är faktiskt det viktigaste. Team Tommy. Men jag tänkte skulle vi ha fest. Det var ja, jag vill ha fest. Ja, men du vill ju inte ens gå in, Tommy. Okej, då ska vi se. Jag har fest nu. Jajamän. Alltså det här är så galet. Det är så mycket bebisar som skriker i det här rummet. Oh my. Okej. Välkomna in allihopa. Det hade varit trevligt om folk ville laga lite mat här så jag slapp laga mat till alla här. Vad är du för någonting? Hallå? Sluta störa här, Tove. Sluta störa. Okej. Vad tog den personen med mumbi vägen?
Just det, jag har ju gjort om mitt hus. Ni kan alla komma ut så kan vi ha värsta poolpartet här nere. Det är kanske inte värsta poolpartet, men jag har faktiskt gjort lite poolgrejer här. Jag vet inte, vi kan väl kolla om alla vi får plats i den här. Det här har varit så roligt. vi ska se. Jag fyller år idag. Grattis Amanda. Yes. Nej, men det är jag. Det var så att du fyllde år idag. Det var Amanda som fyllde år. Det var Amanda år idag. Ja, hipp hipp hurra för dig idag Amanda. Tommy äger. Vad säger du? Det var inte jag som skrev det. Eller? Det är Tommy trollar. Han trollar, han skriver för massa andra användare. Mm. Snyggt. Okej. Hur många är vi i poolen nu? Vi ska slå rekord i att vara i poolen. 1, 2, 3, 4, 5. Hur många är det som är här i poolen? 50 000. För många känner jag. För många. Vi blir rena i alla fall. Jag ser att det är några som luktar fett illa. Ni kommer inte bli rena. Tänk det där. Du vet, kolla på den här badtunnan. Mm-hmm. Den har ingen ut- och inlopp för vattnet. Oh! Vet du vad det betyder? Det betyder att alla ni som är skitiga, inklusive du Yumi, ni skitar ner det där vattnet. Och så bara fylls det på. Så det blir som ett dike till slut. Vet du, jag ska visa dig en grej. Ser du den här? Uh-huh. Om jag går till badet här. Och det här är liksom en sån här som man åker på snön med. Uh-huh. Och så använder man den. Vad, man flyter? Nej! Vänta, det funkar inte så som jag... Har de ändrat den buggen? Det var en bugg som... Det hände en grej. Vad händer då? Jag ska testa en gång till. Vänta här. Men jag måste... såg att du flöt i alla fall. Ja, fast grejen är det ska hända någonting annat. Så. Nu står alla och väntar på den där. Ja, exakt. Vem tar den först? Åh! Oh! Oh! Yes! Just, du fick den. Okej. Okej. Jag hoppar dit. Uh-huh. Och så trycker jag på använd. Då sitter jag här. Ja, men okej. Ja, men det såg jag. Ja, fast... Grejen är att det ska hända något annat när jag trycker på använd. What? Så det funkar inte. Man sköts upp i luften. Nej. Jo, som en kanonkula. Alltså jättehögt upp i luften. Men det verkar inte funka. Wow, kolla sig den här DJ-en. DJ-en. Värsta cool. Yeah. Yeah, vad jämnt tröja och allting. Snittar. Ja, vänta. Vi testar med den här istället då. Om den här funkar bättre. Så om man hoppar i här. Och så trycker vi på använd. Titta, det funkar! Okej, det verkar inte funka med den blåa, men det funkar med den där. What? Alltså, var inte det hur coolt som helst då? Det var det sjukaste jag sett, Jumi. Jag vet, helt galet. Okej, vi fortsätter det här då, undersöket. Alltså... Är det något som har varit coolt om man typ lägger ut massa sådana? Och sen så gör alla på servern det samtidigt. Man skjuts rakt. Ja, det är sant. Aha. Men jag tror inte jag har så många. Det är det som är grejen. Men då kan alltså, man sätta ut fler då? Men alltså, man kan ju inte köpa dem nu för att det är en sån här vintergrej. Ah. Men jag ska köpa på mig massa så kan man ju testa göra det. Det är någon som åker i din vattenrutschkana. Åh, ja! Vet ni vad som hade varit kul? Det hade ju varit roligt om ni... kunde åka i vattenrutschkanan som liksom ett långt led så kan jag kolla på er. Om ni alla går upp. Alla går upp. Ska alla gå upp och så åker de ner samtidigt? Ja, exakt. Alla går upp och... ja, det kommer alla. Så ska vi se världens längsta led i rutschkanan. Medan vi väntar. Mm-hmm. Vad ska Tommy göra? Tommy ska du sitta där? Lägga sig. Vill du att jag ska förstora kameran lite så att folk ser det bättre? Alltså Tommy... Han... Oho! Titta, nu är det så många som åker där! Wow! Okej, jag tycker det här är lite farligt. De skjuts ut förbi den här poolen. Det är ingen som hamnar i poolen. Jag vet inte om du har tänkt på säkerheten där, Jimmy. Nej, jag har inte gjort det. Okej, nu ska vi se. Det är jättemånga här inne som håller på att laga mat och fixar inför festen. Och det är jättesnällt av er allihopa. De står i kö här och bara håller på och fixar. Oh, Alexandra gör tacos. Leia, jag vet inte vad hon gör. Hon väntar på någonting som står inne. Oh, muffins! Tror jag det. Och någon som ska göra... Ja, det här blir perfekt. Det ska bli så gott. Men vi skulle egentligen behöva
titta, vänta, vänta. Jag såg ett litet barn här som såg ut som Mini-Jumi. Var tog den vägen? Åh nej, vad tog Mini-Jumi vägen? Den var så liten. Titta där. Tommy, titta, Mini-Jumi här. Vänta, jag måste så här. Invite för... Nej! Jumi, Mini-Jumi. Akta dig. Vänta. Var är du? Åh nej, jag bara försvann. Den var snabb som Mini-Jumi brukar vara. Var det så? Ja, helt galet snabb. En väldigt viktig och bra kommentar. Vad är det då? Det här kan alla lyssna på nu. Vad är det för kommentar? Sten skriver, Tome är bäst. Tack Charlie. Gymäger skriver jättemånga här. Erika skriver Gymäger. Nej. Team Yumi, Yumi. Älskar dina videos, Yumi, Yumi. Yumi svarar Tome Äger. Va? Nej. Hallå, vad är du på med? Gymäger. Nej, vad ska du med? Gymäger. Gymäger. Förresten, vad ni har gjort idag? Har ni precis liksom landat hemma eller? Jag antar att det är många som har gått till skolan idag. Skriv vad ni har hunnit gjort idag. Okej. Det börjar helt galet här inne. Helt galet. Det är så många barn som bara skriker här just nu. Vad ska vi göra, Tommy? Vad tycker du att vi ska göra? Det hade ju varit roligt om vi kanske dukade upp värsta långbordet här. Ja, jag tycker du borde ta hand om dina besökare. Hur då? Jo, i och för sig, hur menar du? Ja, men hälften luktar illa. De kör med bussar eller små minibilar in i huset. Barnen skriker. Och många säger att Jumi är bäst. Vi måste ändra på det här. Vadå ändra? Först och främst, det är fritt fram att gå och duscha om du vill. Vi har ju två duschar. Så, eller nej, en dusch. Så det blir kanske lite kö till duschen. Men vi har massa följare som faktiskt också tar och hjälper oss. Och dukar upp mat och grejer. Så jag tycker att allting är fulländat. Jag förstår inte vad du menar, Tommy. Jag skulle ge den här festen en 2 av 10. 2 av 10? Vadå? Ja, det här är ingen dålig fest. Det är världens bästa fest. Och förresten, har ni sett mitt fina nya gamingrum här? Det är så coolt. Ingen fest utan vadå? Ballonger. Okej, vill du ha jättegärna ha ballonger? Nej, det är sant. Men då måste vi gå in i byggläget om vi ska fixa ballonger. Just det, har du tagit timern? Ja, men det är timern är på här. Det är 10 minuter kvar. Har det bara gått 5? Nej, 10 minuter har gått och 10 minuter kvar. Ah, 20. Jag trodde du skulle köra 15 minuter. Nej, 20. 20 minuter. Men vad är det som händer här? Okej, det är någon som håller på att tvätta åt mig. Alltså alla är så snälla. Välkommen till Jumis fest. Välkommen till Jumis fest här. Förresten, om ni skulle vilja laga mat så kan ni göra det inom mormor också. Hon blir nog jätteglad om ni stökar till hennes hus. Oj, det är någon som håller på att grilla här också. Gud vad trevligt. Okej, vi behöver göra någonting som är roligt på den här festen. Sorry, jag kommer gå in i byggläget bara lite snabbis här. Och så tänker jag att vi kommer göra så här. Jag tänker att vi ska ha roller skate fest här nere. Så vi ska bara ha typ så här 50 stycken roller skates. Så jag ska dubblicera den här 50 gånger. Titta. Okej, vänta där. Hur tog mig? Är det här 50 tror du? 47, 48, 49, 50. Jimmäger, yes! Vissa så skriver att de saknar Jeff. Och Jeff menar jag. Okej, säg inte så hörni. För lite pengar. Bra. Men ni vet att man inte ska säga det där till Jeff. Men om vi gör det tillräckligt mycket, kanske han blir tillräckligt sur så att han kan ta sig från Mumsadalen tillbaks till Pandai-världen. Fast jag vet inte heller, Jimmy. Vi kanske skulle vänta lite. Han kommer förstöra den här festen. Han skulle vara flygbannad då kan jag säga. Ah, jag håller med. Vi kanske väntar och bjuder in. Ja, jag håller med. Skriv inte Jeff i kommentarsfältet. Shhh.
Det här är inte bra, hörni. Nu måste vi ha 50 stycken roller skates. Så jag önskar att vi alla springer dit och skatar, tycker jag. Vi ska nej! Skriv inte! Vad gör ni? Ja, här kommer vi helt tokig i Mumsadalen. Så. Nu ska vi se då. Vi har ju jättestor yta här att skata på. Hur stor yta som helst. Okej. Kommer det han som... Kommer han om man säger... Nej, men vi vet inte. Vi kanske, han kanske kommer. Vi får väl se. Hej Miriam! Ser du den som håller mumba eller? Kolla! Ja. Titta! Det är så söt! Hörde du låter här också av alla som skejtar? Okej, vet ni? Jag tänker att vi skulle kunna göra värsta coola grejen. Tror ni att vi kan göra massa tricks med den här? Vad händer om... Det var många som inte har tagit sina roller skates. Vet ni, om ni är barn, tror inte jag att man kan... Vad gör du? Alltså, ursäkta. Ursäkta. Det här går inte så bra. Alltså, nej. Alltså, vad gör du? Vad har du för det? Det är ett galet bra idé. Vad är det? Jag vill höra... Jo! Ja. Ni borde allihopa åka in som värsta, typ, som värsta coola gänget och in till stan, in i Blocksberg, in på typ ett café. Exakt. Och alla åker in där och bara... Bara röjer. Röjer. Ja, exakt. Men tänk dig att man kan göra massa saker vi kan, alltså med de här... Och tänk dig om vi skulle kunna åka typ rutschkanan med de här. Eller alltså vad som helst. Något så här galet. Det hade varit så coolt, Jimmy. Ja, exakt. Saga säger att jag såg ut som en knubbsäl. Skojar du med mig? Det kanske jag gjorde i och för sig. Ja, det kanske du gjorde, Tommy. Jag vet inte. Det låg där och rullade på golvet i alla fall. Mm. Okej, vi skulle kunna åka runt och kika lite på andras hus också. Det är också kul. Ja, det är faktiskt kul. Ja, och det vet jag att ni tycker om oss också. Och titta, här har vi värsta backen. Wow! Vi ska se, jag har röda skridskor. Eller rollerblades. Har alla röda, eller? Jag tror det. Okej. Okay. Var ska vi åka någonstans då, Tommy? Ska vi åka... Ja, ska vi åka upp dit? Till berget? Mm. Mm-hmm. Jag ska pranka Tommy, skriver Alexandra. Alexandra! Sluta! Okej. Jag börjar bli så törstig nu. Jag behöver dricka lite vatten. Vad gör du? Men, Tommy, du passar jättebra i den där hatten. Jag har aldrig sett dig med den där hatten. Sätt på den. Sätt på den hatten. Ja, så här ser jag ut. Fint, va? Men sluta! Typ ner! Ner! Jag behöver se. Vad gulligt. Det var jättesöt, Tommy. Det var jättegulligt. Okej. Nu fortsätter vi. Tommy och sitter här i sin fina hatt. Världens finaste hatt. Thomas, får jag visa en trick? Ja, kör. Okej, visa på här. Nu vill vi se här. Nu vill vi se. Ska jag? Okej, jag flyttar mig. Vänta. Håll dig i kameran. Ja. Ja. Okej. Okay. Det här är min keps. Min keps, det är helt vanlig keps. Man snurrar den sådär först. Och sen ser man det här. Och vänta. Nej, nu får ni nästan komma svångest här. Okej, okay. Nu måste det här. Så. Men nu kommer det coola trycket. Jag vill ha en liten marken. Där ligger den. Så ska jag skjuta upp med löften och fånga dem i huvudet. Är ni beredda?
Hej, jag heter Yumi. Och jag spelar Roblox. Vänta, ni gjorde verkligen det här? Ni är ju inne och skapar kaos. Ja, men vi håller ju på att skapa kaos. Okej. Förresten, jag måste gå in och kolla på min mobil. Jag måste ju lägga upp att vi kör livestreams nu här. Smart. Så det hade varit jättekul. Vi har typ några minuter kvar innan vi rensar serven. Nu ska vi se. Jag måste lägga upp på Instagram. Då får ni som är med här också. Exakt. Ni får skriva massa i kommentarerna här. Vi har några servrar kvar innan vi rensar minuten. What? Just okay. Jajamän! Åh, här är vi! Aj, kör inte över mig! Vad håller du på med? Skojar du med mig? Okej, okay. Okay, kolla, vi har... alla är sådana här kabajsare. Okej, det ska jag göra nu. Det känns konstigt att spela med din gubbe, men det måste jag faktiskt säga. Det känns lite konstigt. Där har vi den, jag lägger upp den. Snygg. Vänta, alla, jag kan inte ta den. Eller vänta, måste in här kanske? Är det det jag måste göra? Sådär. Ursäkta, skulle jag kunna få låna den här moppen en liten stund? Nu lägger jag mig här och chillar lite, jag ska lägga upp den. Okej, vi ska se här nu. Hörru, hörni, lyssna nu. Lyssna väldigt noga på mig nu. Vad ska vi göra med ljuset? Ska vi inte göra om den här? Okej. Jag gör så här. Jag ska gå tillbaka till huset. Och så ser jag vad om ljuset. Höppadeppap. Bap, dupap. Alltså, det här ljudet i luren är helt galet högt. Jag har fått en katt. Alltså inte jag, Jumi. Men däremot så skrev Sigrid att han har fått en katt. Vad roligt, grattis, vad kul. Hoppas ni kommer få många fina stunder tillsammans. Och att katten inte äter upp all din mat. Men annars, lycka till. Oh, jag visste inte att Jumi hade en bild på mig här. Kolla, vad roligt. Vad gör du för någonting? Ingenting. Du kan fortsätta med det du höll på med. Men vadå, jag är klar nu. Jag har precis lagt upp här. Okej. Mm-hmm. Så fint blev det. Ja, så fint blev det. Okej, vi får fortsätta sen. Okej. Ja, men då så. Nu är allting uppladdat här. Snart. Vad ska du ta med? Ja. Släppa ut luft. Har du fisit här eller? Nej, det var inte vattnet, känner du va? Okej, nu är det dags att rensa servrarna. Nu är det dags. Så... jag ska göra det nu på en gång. Det var jättekul att spela med alla er. Vi ska se, så. Det var jättekul att spela med alla er. Men nu kör vi en ny runda. Och nu kör vi en ny runda, ja. Nu ska vi se inställningar. Kick all, yes. Och så får ni nya chanser när jag är inne. Så där tror jag. Det tar en liten stund innan. Och det där var lugnt och skönt, ska jag säga er. Väldigt lugnt och skönt blev det. Hörde ni alla de där moppeljuden eller? Okej, finally. Okej. Då ska vi se, vad ska vi göra här nästa under tiden vi väntar på att alla ska komma in? Ja, okej, det har redan börjat dyka in hur mycket folk som helst. Vi skulle kunna ta tre snabba frågor. Ja! Skriv en fråga, vad för fråga till Yumi. Mm, skriv. Vi kan inte välja alla tyvärr, men då kommer vi välja typ tre. Ja, det låter jättebra. Jag väntar. Är det någon som skriver, jag är på väg in! Så jag blir galet nöjd. Åh, där var det iväg. Där var den. Okej, jag har inte ställt den här så himla bra. Titta, det är jättemånga på väg in här. What? Det här är helt galet. Kolla, de bara flockas in här. Wow. Okej. Hur gammal är Hina? Hon är 4,5. Ja, 4 och... ja, men säg 4,5. Okej. Vad händer sen då? Vad är nästa fråga? Katt eller kanin, undrar någon. Jag hann inte se. Mm. Fluga någonting. Ja, katt eller kanin? Ja, oj, vad svårt. Det är jättesvårt, katt eller kanin. Mm. Vad skulle du säga? Ja, nej, men det är en klassiker va? Katter, de jamar. Kaniner, de... säger ingenting. Det gör de inte va? Nej, eller? What? Vad säger kaniner? Det låter inte. Du gör det? Nej. What?
Ja, men då väljer jag katt, för de låter i alla fall. Okej. Okay. Ja. Alltså jag gillar att man bara hör Tomen, men man ser honom inte. Okej, okay. Vi ska se. Om vi har någon mer. Men sista fråga här också. Mm. Vilken är din bästa mat? Hur många år är ni? Det kommer jättemycket frågor här. Magnum eller Piggelin? Piggelin. Magnum menar jag. Magnum. Ja, det skulle jag också säga. Okej, okay, då har vi svarat på lite frågor. Då ska vi se här. Alltså det är så mycket folk. Och vad var det vi skulle göra, Tommy? Vad var det vi... Vadå? Du bara stack. Vad var det vi skulle göra? Jo, vi skulle bjuda in på fest igen. Ja. Så är det. Så att någon kan, de kan göra grejer här. Nu har du ju chansen faktiskt att få världens bästa fest. Ja, men vadå? Vi hade världens bästa fest innan också. Och jag slår på timern här också. Ska vi se. Starta timern! Yay! Okej. Okay. Nu är jag ju jättesugen på... Nu har vi faktiskt börjat laga mat och sånt. Men vi kommer fixa världens fetaste långbord. Vi har ju åkt skateboard. Eller vad heter det? Roller skates. Nu ställer vi upp värsta långbordet här som vi kan ha värsta festen på. Tycker ni inte det? Vi ska bara hitta väldigt enkelt. Det ska gå jättesnabbt det här. Vi går in på bord och sen så hittar vi bara ett rakt, enkelt, tråkigt bord. Typ den. Och sen så dekorerar vi med stolar och så kopierar vi den bara. Vi ska se. De där stolarna blir jättebra. Där. Kan ha en stol där. Så! Och så kopierar vi allt det där. Okej, nu... Ja, jag vet, jag vet. Stackars, jag ska sitta där. Ja, jag vet. Vänta, hur många är det där? Det där räcker inte ens. Okej, vi får ta bort den där stolen i mitten på vissa här. Där. Där. Tommy, det här var väl rackarns bra, eller hur? Det där kommer bli världens bästa fest. Jag har ingen aning om det kommer räcka ens. Men vi testar. Om alla tar och försöker ta en... Ja, om vi alla tar popcorn i köket. Jag tror att jag har popcorn. Om alla tar det, så sätter vi oss till bord sen. Och så äter vi alla popcorn. Oh, jag hade ingen popcorn. Ups! Nej. Vad ska vi ta då? Ska vi alla ta en citron eller någonting? Vi har ju citron här. Är det någon som är sugen på citron? Nej, okej. Okay. Ingen vill ha citron. Men då tar alla en glass. Då har jag en bra idé. Alla tar en glass och så går vi och sätter oss. Jag antar att alla kan ta glass. Ja, men vad bra. Alla tar glass och så sätter vi oss sen. Oj, titta, här är ju Flippy Flop. Här är värsta festen. Stämningen här bara delar ut massa dryck och grejer. Wow. Flippy Flop. Okej, okay, jag sitter här. Så får ni andra sätta er här också. Alltså... Det här är rena galna kalaset. Det här känns som en... Det känns som en fest du inte kan hantera, Jimmy. Nej. Du skulle bara ha vakter här. Vakter? Jag kan vara vakt. Okej. Okay? Jag kan stå så här. Och det här gäller dels er som är inne och spelar. Men även ni som kollar också, som inte inne och spelar. Ni måste klara av ett prov innan ni kommer in på Jimmys fest. Vet du vad det prov är, Jimmy? Du, ingen ser dig, Tom. Vad är det då? Det ser ut som det är mitt huvud. Ja, det ser ut som det är ditt huvud. Ja. Vad säger, vad är det för prov? Provet är att ni ska svara på en väldigt svår fråga. Frågan är... Vem är bäst? Jimmy eller Tom? Just det. Ja, precis. Men det är jättetaskigt ju. De vill ju komma in så alla kommer säga att det är Tommy bäst. Jag vet. Yes. Nej. Bra jobbat hörni. Nej. Nej! Du skriver Tommy. Nej! Jo, det gör det. Det här är inte schysst. Jag tycker det är jättebra att ni alla välkomna in på Jumis fest här. Jag vill ju att ni ska komma in på festen. Det är 700 stycken som kollar nu, så det blir en väldigt stor fest, måste jag säga. Ja, vänta, Tommy, nu får du hjälpa mig att fixa kameran. Ja. Det går inte så bra. Det är så högt upp. Vi kanske kan ställa den någon annanstans. Vi kan ställa den där. Kan vi det? Vi kan ställa den... Vi kan kika. Ja, där kan det vara bra. Bra, om du bara... Om du
Ta ner den lite. Va? Helskärm. Ja, om jag tar helskärm så ser det bra. Det där ser ju typ nästan likadant ut. Man ser bara linsen här. På den andra. Håller jag den rakt nu eller? Lite där hänt tycker jag. Nu är det något som händer. Den håller ju på att gå sönder. Alltså, det är någon som undrar. Hör mer du tömme. Hör mer du tömme. Jag mer brö. Jag mer väldagt brö. Vad bra. Oh. Men alltså, jag får inte spela i fred här. Du håller på att göra massa tricks och spela med. Men vad håller du på? Ingenting. Okej. Ah, ja. Nu ska vi se. Har alla ätit glass nu? Jag har inte ens hunnit. Helt otroligt att den inte har smält än. Wow! Såg du de där kaninöronen? Det är världens största kaninöron. Jag har aldrig sett det värre. Vem var de? Det är någon som var här med kaninöron. Det kanske... Var tog jag vägen? Ja, där. Ah, ja, strunt samma. Jag kanske såg i syn här. Okej, det är någon tapper stackare som håller på att laga mat här till alla. Det är en tapper stackare som gör det. Okej, vad händer nu Tommy? Ja, jag kan säga så här, det här händer. Det är att ni skriver jättemycket roliga saker. Ja! Jag läser dem, men tyvärr kan vi inte läsa upp alla. Nej. Då skulle vi få sitta och skriva i latin, eller prata i latin. Ja, men exakt. Men du ska veta att vi läser det, vi läser allting här som kommer in. Ja, men det är jätteroligt. Det är Hugo skriver här, Klara, Adele, Amanda... Gunny, Lova, Alice, Alexandra. Alltså det är så många. Det är jättekul att se. Och nu kommer jag att sticka iväg. Hej, hur kör livestream? Vi ska se, jag tänkte att jag skulle, köra lite. Oh, vet du, jag tänkte att vi skulle kunna åka runt och... kolla lite på hus faktiskt, tänkte jag. Vi ska se. Oh. What? Det är helt galet ju. Är det något mer som ska göras? Om du spelar lite. Okay. Så kan vi gå iväg och prata lite. Vi tar byte. Okej. Okay. Vänta nu. Exakt vad har Jumi gjort här? Vad har hon gjort här? Det är helt galet ju, mina vänner. Nu har vi chansen. Vi går tillbaka till Jumis hus. Det här är så genialt, mina vänner. Om vi går tillbaka till Jumis hus kan vi göra spratt med henne. Jag ska nämligen göra om hennes gubbe så att de blir kanske inte jättefin, så att säga. Okej, då ska vi se vart är vi någonstans. Vänta, vad är det där för någonting? Okej, det ryker överallt. Hoppas jag hinner. Jag vet inte riktigt vart Jumi har sina kläder någonstans. Det kanske är någon annan som vet mer och bättre vart Jumi har allting. Hoppas inte hon kommer snart bara. Hallå? Nej, vart är hennes kläder? Man kan ju bara byta plats där man har sitt klädskåp. Vart är det någonstans, mina vänner? Vet ni vart Jumis kläder... Där har vi. Tack så mycket för hjälpen. Jag vet att folk ni skrev där inne i kommentarsfältet att vi ska ändra utstyr själv. Vi ska se. Vi ändrar... Vänta, sådär gör man inte. Oh, nej. Byt utstyr själv. Nej, hur gör jag det här nu då? Ändra. Så. Så där får hon... Okej. Och så där. Och sen så måste vi göra något lite mer här. Hon får skägg. Okej, det syns inte ens. Kan vi göra något annat roligt? Den där. Så, varför har hon den där på huvudet för? Man ser ju ingenting. Okej, så där. Och det där var faktiskt ganska cool. Okej, vi kanske tar... Okej, det där tar vi. Vi köper den här. Vi köper den för Jumis pengar. Sådär. Så, tillbaks. Okej. Nej! Okej, vi måste byta utstyr själv. Jag vet inte riktigt vilken det var. Vi ändrade det till, mina vänner. Men jag tror att det kanske är smutsig. Var det smutsig då? Nope. Inte smutsig. Vi testar igen. Vänta, var det där? Det där clownen Bosse. Varför? Vad är det som händer? Okej, jag får sån panik nu. Roblox outfit. Det är inte heller. Default. Vilken var det, mina vänner? Vad var den här outfiten hette? Skojar du med mig? Åh, det får bli någonting annat. Jumi, skulle du kunna kolla till där borta bara? Nej, men den där grejen som vi skulle fixa tidigare idag. Okej. Vi ska se här. Den där kanske. Så, Jumi! Vänta, jag håller på att fixa inget. Vad håller du på med? Men vad är det du sa?
Aj, just det. Du hade ju rivit ner grejer här. Nej. Jo, men du hade rivit ner där i hörnet. Där! Jag ska iväg. Vad var det, ska du? Jag ska gå fiska. Okej. Okay. fika! Vänta. Nej, jag ska fiska, sa jag. Fiska? Jaha. Fiska lätt. Ah! Vad är det som händer? Okej. Vad är vi? Okej, vi är utanför mormors hus. Så, ni är bäst. Vad ska jag säga? Vad är det, Tommy? Jag kommer inte... Nu kör ni. Kolla dina kläder. Vadå mina kläder? Kolla din gubbe, Jimmy. Va? Vadå min gubbe? Jag ser ju inte ens min gubbe. Vad menar ni? Tom har gjort någonting. Tommy prankar dig? Vänta. Nej, det har jag inte. Vad är det här? Jag skvallrar chatten. Jag har inga hår. Det här är jättetaskigt, Tommy. Det var inte den där skulle bli. Den jag gjorde var mycket finare. Okej, den var inte så snygg. Men Tommy, jag hittade det värsta coola stället. Ser du det här? What? Ja, what? Ser du det här inne? Vänta, vem bor där? Jag har ingen aning. Det måste ha varit någon många... Men vi måste dit, vi måste dit. Mm-hmm. Det är jag jag stannar med bilar. Jag har ingen körkort, Jimmy. Alltså på riktigt, wow. Ni i chatten, hade ni vågat åkt med Jimmy? Ni vet om de kör som en galning. Okej. Okay. Hade ni vågat det? Var ärliga nu. Var ärliga nu. Okej. Okay. Jag tror inte de vågar vara ärliga nu, Jimmy. Sommarlov, för det är inte sommarlov. Nej, men det är skola igen. Kolla den här bilen. Den här? Ja, den är rolig. Den där? Ja, faktiskt. Åh, nu kan vi äntligen komma in. Vänta, vi går in här. Wow. Tänk okay. Att bo här, fast de har inte betalt elräkningen. Nej, eller så är det dåligt med lampor bara. Vänta, lampor? Nej, de har inte betalat elräkningen. Vilken tur att vi ändå såg någonting här inne. Börja skolan, nya kläder och träffa polan. Skolstart, massa matte, skrev någon här. nu tändes lamporna. Alltså, om inte ni visste det så har jag och Tommy, vi har ju släppt musik. Och musiken finns på Spotify. Och man kan söka på Jimmy och Tommy, så kan man hitta våra låtar på Spotify. Vad borde vi göra en låt om härnäst? Ja, skriv det ner i kommentarsfältet. Vad borde vi göra för låt härnäst? Oj, nu slog jag er med micken. Kanske rappa om Jimmy. Jimmy är ganska så bäst, men hon är sämre än en häst. Fast hästar inget, förlåt. Hästar är inga dåliga. Nej, hästar är bra. Hästar är bra. Exakt. Men det var inte det jag sa. Jag sa faktiskt att du var sämre än häst. Så här. Jimmy är cool och bäst. Hon springer lika snabbt som en häst. Det var faktiskt smart. Hon brukar laga mat varje dag. Det här var världens fetaste kök. Är världens... det Jimmy? Nej, jag vet. Nej, det jag vet. Inte låter med. Nej. Jag måste kolla hur det ser ut här. De vill att vi gör en påsklåt. Påsklåt, okej. Ja. Är det något annat? Annan låt ni vill att vi ska göra? Det är svårt att rimma på påsk. Ja. Påsk. Oj, påsk. Kiosk. Kiosk. Jag ska öppna en påskkiosk. Påskkiosk. Ja. Och där ska jag dansa loss. Vet du, jag kan inte öppna några dörrar alls. Jag är liksom inlåst här. Oh, vänta, här kan vi komma upp. Kolla, alltså jag är uppe 3 våningar upp nu i det här huset. Det är så coolt. Kolla, vi har världens finaste utsikt över hela Blocksberg. Det är vackert. Alltså, det är så vackert. En dag ska du också bo sådär. Ja. Så fort vi har fått in lite godis. Godis? Ja. Vad är godis? Ja, men man kan sälja godis i Blocksberg. Kan man inte det? Det kanske man inte kan. Nej, det kan man inte. Nej, så fort man hugger lite ved. Ja, just det. Kan inte alla gå iväg och bli skogshuggare? Ja!
Vi alla ska bli skogsugare. I de där kläderna också. Men alla kanske inte har de här kläderna, Tommy. Får jag fråga en sak på resten, Yumi? Ja? Varför hade du den där outfiten från början? För den där gjorde inte ens jag. Okay? Det var faktiskt att jag hade skrämt dig förut, tror jag. Mm, jag minns inte det. Roblox outfit. Så mycket snyggare. Så nu tänker jag sitta, använder vi den här. Och så åker vi alla och blir skogshuggare. Jag är traumatiserad. Va? Traumatiserade vadå? För att du skrämde mig för det. Nu kommer du ihåg det. Du bara. Hashtag Team Pandai, säger Melvin. Tack Melvin! Hej! Hej Alice! Eller kom med. Höj Alice. Fredagslåt, skriver Oliver. Det var faktiskt smart. Rackarns fredag. Melvin skrev hashtag Team Pandai. Det gillade jag. Men det sa väl du också, typ. Eller? Vänta. Vad är det nu? Stensaxpåse! Stensaxpåse! Ja, ni skriver vad jag ska göra för straff, okej? Okay? Ja! Ja, vad roligt! Ja, vet du, det tycker du nu, Yumi. Ja, men det är jätteroligt. Men hade du förlorat, och det var du som skulle ha haft en utmaning, då hade det varit jag. Då hade det inte varit lika kul, kan jag säga. Det är jättekul, ju. Mumbelåt. Nu ska vi se. Gör en kullerbytta. Gör en kullerbytta. Äta Hinas mat. Ja, du får välja vad du vill där. Äta Hinas mat. Du får hämta en kula så äter du Hinas mat. Men det är inte bra. Du får inte Hina någon mat. Vill du göra en kullerbytta heller då? Tommy, äter en sked ketchup. Det kan du göra. Nej, inte. Nej. Han säger ju allting nej. Vänta, du kommer hoppa upp här. Vänta. Wow! Det där var en kullerbytta. Nej, det där var inte en kullerbytta. Håller ni inte med, det där var inte en kullerbytta. Det var en jättecool. Nej, det var det inte. Det var det. Nej. Ägg i huvudet, säger någon. Jag vill inte ha ett ägg i huvudet. Okej, vi var det där en kullerbytta? Nej. Tommy, vi kör stensaxpås igen. Ja. När det ligger där. Stensaxpåse! Där! Ja! Okej, då får ni skriva vad ska jag göra för någonting. Skriv. Medan jag springer och blir skogshuggare så får ni säga vad jag ska göra. Okej, nu ska vi se. Oh, vi är många som är skogshuggare nu. Jag har typ aldrig jobbat som skogshuggare. Faktiskt. Det är liksom... för fin för det. Nej, det är inte därför. Det är bara att det blivit så, Tommy. Men... Oj, oj, oj. Ät ägg på huvudet. Men vi har inga ägg i Pandai-huset. Ät en sked senap. Nej, men nej. Ja, det är ju du. Det är du, Tommy, som bestämmer här. Får vi se om ni hittar på någonting. Alla är på samma tråd. Okej, då hugger vi lite till. Men tjänar ni jättemycket pengar om vi hugger här? Va? Köp Robux till dig. Till dig? Ja. Ja, men det är ju det som bestämmer här, Tommy. Ja, den är så himla seg. Hon är inte mer så seg. Jag sitter här med mobilen så länge. Det här är så bra. Molly Gaming skrev. Vill du se? Vad ska jag göra med Molly Gaming? Äta banan. Okej, sure. Hit med bananen. Tommy ska hämta en banan. Jumi, tycker du är din favoritfrukt? Nej, jag gör inte den. Jag gillar ju mer geléhallon än banan, ska jag säga. Hämta banan. Vi har banan i självklart har vi banan här i panna i huset. Nu ska vi se då. Alltså jag tycker ju, jag åt för mycket banan när jag var yngre, så att jag pallar inte äta det. Men vet ni, jag vet typ knappt ens hur man skalar en banan. Ja, gör det. Woo! Wow! One hand open.
mening. Oh, alltså det här är så töntigt. Välkommen till Yumis banan ASMR. Ja, vänta. Hörrni. Den här är ju en perfekt banan. Jag skulle nog säga att jag tycker om den här bättre än typ när den är lite brun. Du gillar inte mögliga bananer. Mm. Den är helt okej. Måste äta hela. Jag har aldrig sett dig äta banan. What? Vänta, vad händer? Vad händer? Kolla, du, gå ner, runt. Ser du? What? Åh, oh, vet du, vi stod på ett träd som växte upp så där. What? Wow! Jag vill göra det igen. Om vi står kvar här med bilen, då, okay, då kommer vi lyfta igen. Tror inte att du slipper det här nu. Du ska få äta bananen och vänta en sekund nu, Jimmy. Det finns en zombie där. Arko spelar. Åh, oh, nej! En Thomas zombie dessutom. Fan, snart kommer åka upp igen. Ja, ah, vänta. Jag bara längtar. Oh, titta, oh, titta! Wow! Det här är ju så coolt! Det är jätteroligt, man kan göra massa kul med det här. Okej, okay, det här var ju jätte... Hugg ner trädet! Ja, hugg ner det! Oh! Hugg! Oh. Timer! Men där, vi gör så här. Där! Ser ni? Jag stoppar här nu. Vi hugger lite till. Nu har de huggit ner trädet. Ja, men vad bra. Titta, alltså jag är så trött på att vara skogshuggare nu. Och nu kommer jag faktiskt ta och rensa serven. Så vi ska se här. Jag ska gå in och göra det nu. Tack så mycket för alla ni spelade. Det var superkul. Det blir kul att ha flera som kommer in här snart. Så jag kickar alla nu. Och så är det nya som är välkomna in. Alltså det här sågverket låter ju hur mycket som helst, Tome. Och vet du vad jag ska passa på att göra? Jag ska upp till berget, tänkte jag. Jag tänkte, vi ska göra stensaxpåse snart igen. Mm-hmm. Men jag måste upp till berget, för det är så kul att se alla som kommer in uppe från berget. Typ! Det var så jag tänkte. Okej, vi springer upp. Fort. Oliver tycker vi ska göra en låt om en banan. Oh. Vad ska bananen heta då? Bananen Berit. Berit banan. Berit banan. Mm. Eller björnebanan. Berit banan, hon var vegan. Hon åt andra bananer så hon blev en... En vadå? Vad är det när man äter? Vadå? Om en banan äter en banan, vad är man då? Det är med en kannibal. Ja! Det rimmade ju lite också! Ja, men jag ska se, vad sjöng det? Berit en banan, men hon är vegan. Ja, just det. Berit banan, hon var en vegan. Men sen åt hon en annan banan. Banan, och då blev hon... Vad blev hon? Vad hette det där igen? Okej, okay, nu flyger vi här. Vi ska se, vad är alla? Titta, folk... Ser du? Nu kan vi se alla som är ute och åker här. Banan? Nej tack. Nej tack, Tommy. Nej tack. Tror du att vi lyckas åka hem hela vägen? Var jag. Va? Ja. Ska vi köra sten, sax, påse nu? Jag tyckte den här låten var bra. Vi borde fortsätta med den. Nej. Nu kör vi sten, sax, påse. Okej. Okay. Sten, sax, påse. Banan. Jo, banan. Det är den nya. Banan vinner över sax. Nej. Alla kommer skriva det i där borta. Ah! Förlåt. Där borta kommer de skriva nu. Banan slår sax. Nej. Det stämmer inte. Du. Vänta, vad är mitt hus? Vänta, den är på andra sidan. Den här flotta vi. Har vi varit här? Nej, det har vi ju inte. För alla har ju nyligen kommit in. Alltså, det här var ju världens coolaste villa också. Hur kommer jag ut här? Jag har fastnat här. Okej, ni ser inte vad jag håller på med. Banan vinner över sax. Banan slår sax. Okej. Okay. Så om banan vinner över sax, vad är det jag ska göra här nästa? Ja, det som vinner över banan. Och vad är det?
Ja, du menar utmaning? Ja. Nej, men okej, jag förlorar då. Jag försökte fuska, jag erkänner. Vad ska jag göra? Yes. Yes. Skriv nu ner i kommentarerna. Hejdå! Skriv nu i kommentarerna. Vad är Tom ska få göra nu? Mm-hmm. Skriv. Alltså du, vi måste tillbaka hit. Det här var ju så grymt coolt bygge. Ser du? Mm. Ja, jag blir alltid så imponerad över det. Ni är så duktiga. Ni är så otroligt duktiga, ska jag säga. Ja, verkligen. Mums, mums i fejan. Nej, jag vill inte ha mums, mums i fejan. Wow. Ser du vad alla gillangerna? Det här är ett hus för Yumi. Ja, det är det verkligen. Åh, så fint. Titta. Matcha. Ser du inte vad vi matchar det här? Det kanske är hon som äger det här huset. Okej. Tjena, Elin Schalin. Tabasco. Hur gör ni med? Klipp håret. Ska vi klippa håret? Nej. Ja, vänta, vänta. Sätt dig här. Jag hämtar saxen. Nej. Jo. Nej. Kom. Kom. Jag hämtar saxen. Nej. Jo. Nej. Vi lägger bananen här på. Och Jumme som hatar banan kommer det sätta sig lite doft här. Sådär. Så det kommer att lukta banan varje gång Jumme ska spela in en video. Så. Nu kommer jag med saxen! Gud! Okej, jag ska ju säga det. Man ska vara lite försiktig med sax här. Så då tänkte jag att vi skulle... Men vi är professionella saxanvändare. Ja, precis. Vi är vuxna, tror jag. Ja. Och då får man göra så. Så vi tar och klipper av den här. Den där. Där har vi klippt av håret. Nu vill du ha en reaktion från mig. Och innerst inne i mitt lilla sköra hjärta skriker jag av lycka. Nej! Det var ju jättefint ju. Jättefint. Klappte just av en ganska lång bit av mitt hår. Det där är typ 2-3 centimeter. Det blir jättebra det här. Jag tänkte att vi skulle nu sälja det här håret. Eller låta ut. Vi skickar med tejp också, så ifall ni vill ha det själva på er. Ja, det var det helt håret. Okej. Tyst med er! Tyst! Vad är nu? Nej, men de sa att det är varmt här inne. Så. Det är väldigt varmt. Det är tyst. Men då, är det någonting som har hänt? Har du gjort någonting? Nej. Tänk om man hade haft känsel i håret. Ja, tänk vad ont det hade gjort. Om man hade så nervsystem inbyggt i hårstrå. Ouch. Fattar, då hade man behövt ta så här bedövning innan man åker till frisör. Det hade varit en operation att klippa håret. Hörrni, vi har kört livestream i en timme nu. Och jag tänkte att, jag tänkte att vi kommer säga hej då nu. Det var så kul att snacka med er. Vadå? Vad är det nu? Nej, men de skrev så mycket. Du försöker ju avrunda här, så jag tänkte att Tommy, de ska inte störa dig. Men fej. Tommy har prankat dig. Vadå? Prankat? Vad har jag gjort? Jag ska behöva gå nu. Vänta, vänta. Ha det bra. Hej då. Vänta, för att han satte banan på din mick. Vadå? Va? Vadå? Vänta. Vadå? Vadå? Jag fattar inte alls. Okej, i alla fall. Jag tänkte säga hej då för idag. Och jag tänkte att vi skulle köra mer livestreams nu. När vi äntligen fått internet på det här huset. Jag är så taggad över det i alla fall. Ha det bra nu, så syns vi. Hej då! Nej, vad gör du? Tommen! Okej. Okej, vi säger hej då nu.